samma, och så är det en video. I dagens video ska vi göra en till reagera på era lag, för ni tyckte verkligen om det. Jag fick asbra feedback och så. Och det är alltså, det är helt galet nu. Vi har liksom 2000 prenumeranter. Tack så jättemycket för det. Det kommer komma en liten special. Jag kommer inte komma säga vad jag kommer göra i den, men det kommer handla om FIFA, så jag kommer inte göra något jättestort direkt. Men i alla fall, vi ska reagera på era lag. Och jag ska berätta en snabb liten sak. Jag har inte lagt upp nu på 3 dagar, förlåt för det. Men det var liksom, i söndags var jag iväg på mitt sommarställe. Och sen i måndags var det i skola. Alltså, då skulle jag, alltså det var verkligen de sista skoluppgifterna jag behövde lämna in. Och nu idag så kom jag precis hem, typ klockan är 9:50. Och jag har varit på typ nattvandring, eller vad det heter, kvällsvandring med typ mitt arbetslag på skolan. Så det var inte helt kul. Vi gick 1,5 mil och vi har varit typ hela dagen efter skolan. Men jag är ledig imorgon på onsdag i alla fall, så det kommer, jag kommer göra en video då. Men idag ska jag i alla fall reagera på era lag. Så jag har 8 nya lag tror jag. Och det var många som inte kom med, men så här, ja alltså, för att vara med så behöver du få skicka in från FIFA-kompanjon, kanske på Footbin. Men helst på FIFA-kompanjon så verkligen är ditt lag. För det känns trist att reagera på något lag som kanske inte ens är ditt. Men på FIFA-kompanjon ser man ju att det är ditt. Jag tror det är ett kompanjon, jag vet inte. Det var faktiskt väldigt sjukt. För när jag kom hem idag från skolan, jag slutat, då satte jag mig, skulle bara liksom fixa lite med det, lite lag, kolla lite, börja planera för den här videon. Och så ser jag att det är någon som skriver till mig på Instagram. Och DM från en som följer mig, och han skriver liksom så här: "Ey Sigge, kolla Jontes video, han snackar om dig i början och bla bla bla." Så jag går in på hans kanal, ser det här, och det är då Jontes HD. Så han gör en tier list på det svenska FIFA-communityt, och han tar med mig där, vilket är helt sjukt. Så jag blev jätteglad och verkligen tack så jättemycket för det. Alltså det är helt galet att få liksom ta del av detta. Så alltså visst, han satte mig på alltså längst ner. Men han sa även att jag kan fortsätta utvecklas, så jag är väldigt ung och bla bla bla. Så alltså jag tycker ni kan kolla in videon, jag lägger en länk i beskrivningen. Så kolla in Jontes, väldigt bra youtuber. Så nu kör vi rätt igång med videon. Okej, vi har det första laget här som heter Main. Eller jag vill inte säga alla namn, men det heter Main i alla fall. Det är ett väldigt bra lag, för att han har 2 champions-spelare. Han har Maradona, tror inte det är Prime, tror det är hans middle. Eller jag vet inte, man säger ju Baby till det sämsta. Och sen säger man ju Prime, men jag vet inte vad man säger till mitten. Ni kan gärna kommentera det. Ni ser liksom vad han har på spelare. Ett väldigt bra lag. Och sen har han även 217 000 uppe i klubben. Så alltså det här är ett väldigt bra lag. Själv tycker jag, alltså jag tror du spelar med Fabinho och typ han Demiray, eller vad han heter, Timorosis 93 på CDMs. Om jag skulle uppgradera för de coinsen, så är det antagligen till Cancelos Once to Watch. Cancelos Once to Watch. Sen har jag även tagit och uppgraderat Mané till, kanske Mané till Modricisen, eller han är för dyr, men alltså till ett annat kort. Även Fabinho, de två. Alltså du skulle kunna ta bort dem två och sätta in en annan trio, eller en annan duo. Alltså, jag har inga förslag, men alltså något sånt. Men annars är det ett väldigt bra lag. Så tack så mycket för att du skickade in. Vi går över till detta laget. Det är ett bra lag, men det finns några svaghet i det, om vi säger så. Han har 172 000 FIFA coins uppe i högra hörnet där uppe. Men alltså, när jag ser det här laget, först jag tänker på är så här: Paco Alcacer, hans SPC. Alltså personligen tycker inte jag han såg jättebra ut. Jag kan faktiskt ta upp och kolla hans stats här. Hans SPC var inte så dyr, men han har ju 80 pace, 89 shooting, 86 dribbling. Och sen har han, alltså han har liksom 3-star, 4-star, men och sen har han 91 nickpension, vilket är bra. Men annars, jag ser inte det som ett jättebra kort. Så han skulle jag helst vilja, alltså en annan Bundesliga striker. Du kan ta Rebic, han får inte full kemi, men Rebic är alltså jättebra, jag har själv han i mitt lag. Sen även De Marcos skulle jag ta ut, kanske mot hans inform, kanske mot Arias inform, eller om du har hans footmass, vilket jag har. Men Arias från Atletico Madrid, jag vet inte om man säger Arias eller något. Men högerbacken, alltså du har bra spelare, du har James Rodriguez i form. Du har Varane, blått kort, vad heter det, alltså sådär Champions League-kort. Du har Gnabry till Molde-season, Thiago till Molde-season. Men det är ett bra lag, du har ännu 172 000. Så först och främst, ny högerback. Och sen egentligen hade du kunnat köra Rebic. Och så hade du kunnat köra en vänsterytter, typ Koeman in form. Och sen mittfältare från Bundesliga och vänsterback från Bundesliga. Bygga lite om så. Så typ Schulz och någon mittfältare. Alltså något sånt.
Så jag hade också tagit bort de tre Juventus-spelarna faktiskt för att få, alltså, för att få ännu bättre kemi. Men ett väldigt bra lag. När jag ser detta, det är ett stort frågetecken. Varför då Vail 80-ratade CDM? Du kanske tycker är bra. Men när du har liksom Sancho för typ 1,5 miljon, jag vet inte vad han kostar, men jag tror något sånt. När du har Alisson och Havertz och sådana spelare, kör inte med en 80-ratad non-rare. Även så här, du har liksom en asbra. Antagligen har du packat Sancho i din Bundesliga garanti. Här är in-game. Då kör han Versace, jag vet inte vad det heter. Milan, Skriniar, Miranda, Dalbert. Så en helt okej backlinje. Ytterbacken är väl det du skulle kunna uppgradera först. Alisson, jättebra målvakt. Tänk inte på att uppgradera det. Vail, försök uppgradera han mot Witzel. Han är sjukt bra. Dock får du inte full kemi, tror jag inte. Du får inte full kemi på Havertz heller då, tror jag inte. Alltså jag vet inte, det är svårt, men jag skulle ta bort Vail absolut, sätta in typ Witzel eller något. Och sen även på det här laget också, få bort Alcacer och Bailey. Alltså det är några jättebra spelare liksom. Havertz, Allan är en av mina favoritspelare på hela spelet. Sancho, alltså såna, ha kvar dem. Men få bort Bailey. Du kan köpa en tysk vänsterytter, köp Gnabrys vanliga om du inte har mycket coins. Men liksom, köp något. Och sen, försök verkligen uppgradera dem. Men alltså, visst, du har potentiellt fått riktigt bra lag. För du har några väldigt bra spelare. Vi går över till ett helt sinnessjukt lag enligt mig då. Och han har jättebra spelare. Han har Zlatan, Van Basten, Prime Icon Moments. Han har Eusebio. Han har Van Dijk, röda kort. Röda till Modern Season. Alex Telles, jag behöver inte säga det. Men det är ett väldigt fint lag. Dock, du har 64 000 coins. Köp Cancelo Inform eller 89 Ones to Watch. Kör inte hans vanliga. Du har ett sånt fint lag. Bara uppgradera det så fort du kan. Sen även målvakten. Ny till Modern Season. Jag har aldrig testat han. Men jag har inte kollat hans stats heller. Jag har aldrig testat han liksom. Så jag vet ingenting om han. Men om du gillar han, kör han. Alltså, jag har så mycket att säga om det laget. Det är väldigt, väldigt, väldigt bra lag. Jättemycket ikoner och så. Så förutom Cancelo och målvakten om du behöver, så vet jag inte vad du skulle kunna uppgradera. Alltså om du tänker på långsiktiga mål typ, så är det väl... Ja, jag hade ju fått bort Zlatan och körde in typ Ronaldo eller alltså något sånt. För det är ett sinnessjukt lag annars. Så vi hoppar rätt in i nästa lag. Okej, det här är nästa lag vi ska prata om. Det är ett bra lag. Van Dijk och Alisson hade jag hellre köpt än Bagi och De Gea. Du kanske, alltså Alisson tycker jättedålig, men jag hade kört på det. Sen började mittfältet är grymt, ta kvar det. Och sen hade han en bild, Mbappé rörde jättebra, sa det jättebra. Sen kör han inte Dembele, vi ska se, vi har en bild där han kör in-game här. Det är så här han kör in-game, då kör han Dallas till mot season. Det ser faktiskt väldigt bra ut, bara att han har freestar. Tror jag, men annars han, alltså då byter han ut Handala mot Dembele, vilket man fattar. Så anfallstrion borde inte uppgradera. Det är bara backlinjen egentligen. Okej, det här laget är många som är på off-cam. Eller många, det är tre stycken. Du har bara 2000 coins. Så jag vet inte vad du skulle uppgradera. Alltså först, anfallstrion är jättebra. Bergvin kan du köra på 7-kemi. Kör en holländsk tränare från MLS. Eller en, du kan bara byta tränarliga. Eller en svensk tränare för holländska ligan då. Så att båda de får plus i kemi. Alltså det är svårt, för jag vet inte vem jag ska uppgöra det. För alla de här ligger på samma nivå. De här Premier League-spelarna, om du fattar. Så helst alla. Men den du gillar minst skulle jag ta och uppgradera. Kanske Mendy, kanske Aurier. Kanske, eller Wijnaldum ska du ha kvar. Kanske köpa hans Inform. Sån skulle jag, alltså det är svårt att säga. För du behöver ju han, alltså sån kör du ju antagligen inte som CM. Du kör som CAM. Men jag vet inte, alltså bara få bort de flesta guldspelarna och uppgradera special. Fabinho och Davinson Sanchez är de två guldspelarna jag skulle ha kvar längst. Alltså du bestämmer själv vem du vill byta ut där. Vi har det här laget som även har Zlatan i sig, även Nakata, Pogba och Alex Telles. Så alltså detta laget är så här, jag tycker inte Carlos Vela eller vad han heter är jättebra. Han har liksom, han har jättebra stats och så, måste komma han till det här 4-star, 2-star och så bla bla bla. Så sånt gillar inte jag man, så personligen skulle inte jag spela man. Du skulle kunna spara till en ikon på höger ytter, jag vet det kan vara dyrt. Eller skulle du kunna byta formation så ändå Zlatan får kemi utan han.
Även sen Dukå skulle jag ta och uppgradera till en Kantea. Och så Hazard full kemi. Även mittbacksparet hade jag tagit och uppgradera, för de är inte jättebra. Men ytterbacken är jättebra, målvakten och Pogba och Kanté är jättebra. Så en Kantea där blir det fantastiskt. Och sen anfallstrion med någon ikon där blir det liksom awesome. Vi har ett lag från Fruppin här, men han ville så gärna komma med. Så visst, vi tar detta. Jag tror det är hans lag, med tanke på att det inte är liksom, det är inte 20 miljoner slag om man säger så. Så vi har Rafa, Bruno, Fernandes och Pissi, vilket är väldigt tre intressanta teori seasons. Men alltså, okej, om vi ser det här laget. Jag vill se in-game hur han kör. Här har vi faktiskt en 4-5-1 in-game. Det är inte så vanligt. Men hans backlinje, jag vet faktiskt inte vad du kan uppgradera i den. Du kör Pissi på höger mitt. Du kör Madison, du kör Bruno Fernandes på striker. Alltså det är svårt. Jag skulle personligen köra en 4-2-3-1, tror jag. 4-2-3-1, jag kan inte skilja den på 4-2-3-1, 4-3-2-1. Men alltså den som de flesta i spelet kör. Så det är två CDM. Du hade kört Wijnaldum. Nej, du hade kört Goretzka och Pissi. Eller Goretzka och Wijnaldum. Och sen på CAM, central CAM, hade du kört Pissi eller Wijnaldum, beroende på vilken CDM du väljer. Madison på höger, Rafa på vänster och Bruno Fernandes på striker. Så upgrades på detta är väl... Alltså det är svårt, för det är mycket så här, jag vet faktiskt inte vad du skulle... Jag hade nog tagit och fått bort... Alltså jag vet inte, Wijnaldum känns... Alltså en ikon där här var jättefint, typ en, alltså någon billig typ Nakata. Så du kan köra på CAM. Så kan du köra en Goretzka och Pissi på CDMs. Men typ en ikon hade jag väl tagit och försökt skaffa. Så vi kör faktiskt vidare till nästa. Vi har det sista laget för dagens video. Detta är ganska intressant. Hallå Blanc. Har inte testat den. Har funderat på att köpa den, men blev aldrig av. Ser väldigt bra ut. Han har Joao Felix, Sissoko, Mareja, Nani flashback. Väldigt intressanta kort. Alex Tejes på lån. Som du inte har något spelare. Alltså du har inga matcher kvar på honom. Jag hade köpt Alex Tejes Road to the Final kort, tror jag det heter. Sen, De Gea har kvar, Militao har kvar. Nani inte testat, men jag vet att det var en 5-star, så det är riktigt fint. Sen Mbappé, du har hans 88, det är bra. Uppgraderat Nani kanske mot en, alltså någon ikon där. Eller byggt om lite laget, för Nani är väl den svagaste punkten utifrån de andra. Tack så mycket för att ni kollade på denna video. Glöm inte att prenumerera och likea. Så ses vi nästa video. Ha det jättebra. Hej då.